för att bli organdonator då måste patienten ha vårdats på intensiven i respirator och sen avlider hos oss. Och sen finns det vissa andra saker som måste stämma. Patienten måste ha en positiv vilja till att bli donator, så det måste vi utreda. Och sen måste de organen vara medicinskt lämpliga att donera. Och sen måste det finnas någon som behöver ta emot de organen. De vanligaste organen som doneras det är njurar och levern. Men även hjärtat och lungor kan doneras. Donation är en ganska sällan händelse. Här på Södersjukhuset brukar vi vårda typ 900 patienter per år och ha ungefär 2, 3, 4 stycken som kan vara organdonatorer. Om vi känner att det här är en patient som skulle kunna donera, då kommer vi till närstående med en fråga om patientens vilja. Och det är en jätteviktig sak att de hjälper oss tolka patientens vilja just när det gäller donation. För om vår patient har en positiv donationsvilja, då vill vi förvalta den gåvan som den patienten skulle vilja ge. Ja, donationsverksamheten är jätteviktig. Det är något som vi håller högt upp i huvudet hela tiden. Och vad kan man göra när man inte är sjuk för att främja organdonation? Det viktigaste jag kan komma på är att prata med familjen. Liksom berätta hur du känner, få information och fatta ett beslut och tala om det och registrera i donationsregistret. För ja, när saker händer då händer det plötsligt och då kan man inte berätta.